Välkomna! Börsen den går bra, värmeböljan är här, men vad ska vi nu oroa oss för? Därför har jag bjudit in dig, gott och Dix. ta -da! Alltid finns det uh, någon skit. Ja, alltid ja. finns det någon skit när börsen går så här bra. Uh, det måste ju finnas någonting vi kan oroa oss för. Vad ska lura här runt hörnet som kan få den här börsen att svaja? Som kanske behöver få mig som investerare att tänka till lite. Eller kanske röra om i portföljen. Ja, men efter den här rapportsäsongen får man ju leta lite för att vara eh, Det får man ju verkligen göra. Eh, börsen inledde ju ändå starkt och sen kom februari och det kraschade. Och Sen så har vi nu bara gasat på. Det var ju det vi sa när vi träffades senast i november. Det var den där radiobilarna mm. som skulle studsa fram och tillbaka och volatiliteten. Och Den har vi verkligen sett under det här året. Volatilitet och uppåt. Och det är liksom det känns när man liksom öppnar börsen och liksom, kollar på telefonen. Det, är inte så det känns, att det ska ja. uppåt, och så, men så, vissa dagar ser det skit ut och stänger man den. Ja. Men om, vi bara, kollar, om vi börjar med att kolla på Large, Mid och Small Cap så finns det en ganska tydlig trend under de här senaste åren. Att det är småbolagen som drar. Ja, men Det var liksom ingen som berättade för de små och mellanstora bolagen att man hade en börsoro 2014-2015. De bara missade det totalt. De bara ja. liksom körde på. Och Det är, det är ju så en klassisk grej. Att, alltså, när de går bra då finns det ju en grundläggande så här, positiv riskvilja. För att, ska man köpa konstiga småbolag så måste man ju tro på framtiden. Så det är ju liksom, När de rusar lite, då är börsen på gott humör i grunden. Men som stora bolag, de stora bolagen kan ju styras av kapitalflöden, räntor och skräp. Så att, de är ganska bra att titta på. <går> <går> ja, Men säger inte det också Någonting om riskviljan? Har vi inte haft väldigt hög risk här nu? Jo, men så har det ju varit. och man har ju liksom pumpat upp risken. Men det är lite kul att se att alltså, den senaste rapportsäsongen liksom, liksom, när det gick bra och bolagsvinsterna kom in en 7 över förra året och liksom, det ser bra ut och inte, inte så hemskt värderat, så där, var är det, 16 eller vad det är som P E-talet är framåt. Eh, då, som man kollar på den här grafen, då ser man ju liksom att i den här miljön på de här rapporterna så gick det bra för storbolagen. Men det gick ännu bättre för de små och medelstora. Mm. Och det visar ju liksom att Marknaden tror på börsens bolag. Mm. Så när De liksom rapporterar... och det där var väl lite annorlunda för att De tidigare rapporterna har varit en period när man har tvekat lite. Alltså det har sett ganska, man har titta på ja. fina resultat, så där, men det har inte kommit som liksom lyft. riktigt Men det gjorde det nu. Ja. Så nu är man ju nöjd. Men Ska man ha fortsatt småbolagen? Om man ska ha dem i portföljen? Mm. Ja, men det är lite så här, eh, om man bara tittar på bolagen... Ja. så ska ju vi komma och liksom paja den här bilden med ja. <laughs> massa problem. <laughs> men då tittar man liksom på vad börsen säger om börsen ja så är det ju en börs som är på väldigt gott humör. Och då passar ju de här små bolagen ganska bra för då kan man ju tänka sig ett tema där liksom underleverantörer liksom börjar få leverera mer till storbolagen som börjar gå bättre och de levererar vinster. Och liksom man har den här kanske, eh, liksom det som har varit lite stopp då, i, man liksom har gått ifrån flaskhalsar, det kanske blir en ketchup effekt och sådana saker som liksom blir lite skjuts de mindre bolagen. Så där finns det liksom. En möjlighet till en p 16 Det hotar ju ingen. Det blir ingen som så, ligger sömnlös för en sån. Nej, ja. det är ganska det är ganska rimligt ja. liksom. Så Tittar man på den delen av ekonomin så ser det faktiskt ut som att den fortsätter <hör> upp. Ja. Men nu ska vi förstöra den här jag bilden. Ska bara för vi ja. lyssnare vet ju att... Det är så här, förr eller senare kommer ju börsen att krascha. Frågan är ju då vad är det som kan härleda det här och hur nära är det i tiden? Och då hoppar vi över till Tyskland. Ja, men så är det ju. Och Man tänker så här att... Krascha? Jag tror att vi liksom, de flesta av oss är lite bipolära när det kommer till börsen. Ja. <laughs> liksom Antingen upp eller så liksom. ja, men precis. Ja. Och När man tänker sig en börsnedgång nu, då talar man så att det har gått så många år som det har gått upp. Så, ...och Det var så länge sedan finanskraschen, så nu är det väl dags för att smälla riktigt ordentligt. Liksom. Det får inte vara lite grann, det får inte vara någon liten puff, utan det ska panga. Liksom. Mm. Och, då kan man säga så här. Om man tittar på de signalerna som talar om en liksom, stor nedgång, den här liksom, saftiga, the big one. Liksom, yeah. då, då finns det några sådana som... Det här skiljer sig när du det för det senare. Då fanns det inte så många signaler som började tala om att man kanske var liksom, hotfull. Då, då började vi liksom ett steg tidigare. Ekonomin hade mer resurser kvar än de var överhettade. Och man tittade på inflationen var ingen fara, räntorna var ingen fara. Det var liksom inte... Däremot sa vi att det blir nog så nu. Det blev ja. det. Så nu börjar det komma lite signaler. Och en sådan här, det här är ju tyska SEV-index. Mm. Den mäter väl någonstans. Man, man frågar uh, vetare och uh, personligheter i tysk ekonomi vad de tror om ekonomin framåt. Ja, precis. Basically. Basically ekonom, ekonomer och chefer, ja. ja, precis. ja. ja. Och, och det är den blå linjen vi ser. Den ja. går upp och ner. Ja. Uh, och när den är över nollan, som det är axeln till vänster, då har vi ett positivt uh, framtidstro till ekonomin. Yes. Och när den är under har vi en negativ. Precis. Och just nu klev vi under nollan. Ja, och de här de är ju... Liksom... Är det, det paniksäljsignal? Ja, det är en säljsignal Men ja. det finns många andra signaler. Ah, Okej. Okay. <laughs> så, ja. så man börjar med att säga så här... Om man, vad, är ekonomer och, eh, vad är ekonomer bra på? Det är, Ska vi filosofera? Vad ja, de är är bra på det är det ju ingen som vet. Men alltså, vad kan man tänka sig att de är bra på? Vad är chefer, chefer i företag bra på? Jo, men de är ofta bra på efterfrågesidan. De är ja. ganska bra på att fatta. Liksom, är det orderingång och sådana där grejer? Hur ser det ut? och sådär. Så när de larmar så, så är det lite grann, då finns det någonting som stör ekonomin. Och 2007 så var de kusligt exakta. Mm. Det var de och räntemarknaden, inte börsen, som fattade att någonting såg väldigt, väldigt fel ut. För Faktum är att de här mitt i prickpilarna där, som mm. jag riktat upp. Den som hade sålt när SEV-index passerade nollan 2007 neråt, mm. eh, hade sålt på toppen. Och den som sen hade köpt, när SEV-index vände upp till positivt igen, hade köpt på botten. Ja. Så det är spooky! botten, liksom, ja, verkligen. Ja. Men inte alla gånger? för Det är inte alltid som det är efterfrågan som styr. Nej. De kan ju bara svara på det de vet. De är ju liksom inte några orakel. Utan de, de, kan liksom, de kan bara svara på det de upplever. Och när de upplever problem i efterfrågan, då är det det som den här kurvan visar. För de missade liksom, missat några gånger. De missade det något år innan där. Mm. Och sen så sen året när man då upplevde den liksom när kina och Rom, då blev fick ju de totalt i det här gänget. Fast de hade ju fel om börsen. Ja. Så det hände ju liksom ingenting. Så det är inte så att de prickar ju inte alltid. Så var är vi nu? Det är ju liksom, nu har vi en signal att den går starkt nedåt. Liksom. Så någonting, ja. någonting är de rädda för. Ja. Så Men den, den ska vi plocka med oss. Den ska vi plocka med oss. Och det är inte allt. Nej. Men om vi, om vi sedan också kollar på gillkurvan, Om vi kollar räntor. Längre mot ja, kortare. Det precis. Jo, men det är en annan sån här signal. som är också man liksom att eh, om De som sitter på, ut, på efterfrågesidan, ekonomerna, de, de är lite nervösa. Sen den andra delen då, som man brukar titta på det är ju bara den liksom, hypernervösa räntemarknaden. Den och valutamarknaden, där sitter ju liksom bara människor som måste käka lugnande för att klara sig genom dagarna överhuvudtaget. Ja. jämfört med börsen. som är mycket... Livslevande pessimister. Mer, liksom, vi livslevande pessimister. De är jätteneggo för det mesta. För ja. med allting. Ja. Eh, och, när de inte tror på framtiden, då visar de det genom att inte betala någon extra ränta på längre sikt. Ja. Alltså, du får liksom inte mer betalt för att ha pengarna längre. Det är ett tecken på att de, liksom, de, de, har, de, ja. har, de har inte har så mycket framtidstro. Och det grafen visar här det är ju alltså då tioåriga räntan i USA minus 2 tvååriga räntan. Yes. Så Skillnaden genom att investera pengarna på lång sikt och ja. kort sikt. Och När den här kliver neråt, mm. då betyder det ju att tvåårsräntan är mer eller mindre densamma. Som Ja Precis. Och den, det är dessutom den som styrs väldigt mycket av vad centralbanken gör. Mm. Så du får mer och mer en så att säga, ränta som bara styrs av det centralbanken liksom pumpar upp räntorna och mindre och mindre en som styrs av att du liksom har, tar betalt för att ha pengar på mm. lite längre sikt. Och sen, det, där, det här kan man ju kolla på. De här, den här gråa områdena Det visar när det faktiskt har blivit en recession i ekonomin. och Ekonomin har börjat backa och det är mm. många av börskrascherna som ligger här. Och när den har passerat nollan, då ser man ju att liksom, man har 1987, man har 1990 man har runt där smällen ja. och sen så har man ju the big one då, 2007. Alla de här tillfällena så har den här flackat ut. Så den här är ju, liksom så här, det är ju kanske en av de här allra mest kända mm. varningslamporna för att någonting är på gång att hända. Och nu är den på väg neråt och man kan ju liksom läsa en artikel om dagen om att den faller. Ja. För men dem. den är inte hela vägen ner Men Den är ju inte det. Ja. Precis. Så det är väl inte så illa då? Det tycker inte jag heller. Man tar ju... Så här, alltså, det är ju som att... Liksom, om någonting, alltså, man är lite iskall på börsen kan man säga så här, Ja, det kommer krascha. någon gång. Ja. <laughs> så har man garderat sig. Så har man garderat sig. Liksom, ja. för att, menar, det är ju, och det där är ju såhär... Liksom, eh, vad heter det? Det här Peter Lynch-citatet. Kan du det där? Men, vad heter det? More Man, Evin Lost. Eh, ja, just det. Mer pengar har ju förlorats. I hoppen om att hitta nedgången. Ja. Den, den är själva nedgången, är faktiskt nedgången. Och, och Så är det ju. För att, men, slutet på en sån här uppgångsperiod det kan ju bli en våldsam uppgång. Ja. Så hoppar man av för tidigt så är liksom, det är inte egentligen det. Utan, ja. Däremot så som, ja, men det är en av, en av lamporna har börjat blinka. Det är, den här, ja. går inte att missa på radarn att den här är på väg neråt. Men den har ju en bra bit kvar tills den kommer ner till den nivån. Men! Men! Om vi kollar, nu har vi haft en inflation som har varit lite otydlig de senaste åren. Om vi istället tar och kollar på... Reella räntorna? Ja, men precis. Då blir bilden lite otäck. faktiskt. Och det här är en sån här bild som jag liksom tycker, säger nånting. Som som man här ”men vänta lite här”. För att den här bilden, så är det, man har räknat av då, den förväntade inflationen från tioårsräntan och så har man mm. räknat av den förväntade inflationen från femårsräntan, på lite kortare sikt. Då. Och så jämför man vad, vad vill marknaden ha betalt för att spara fem år extra? Vill de ha mer mm. betalt för det eller inte? För Det är liksom ett klassiskt tecken på att de har en liksom fram, ökande framtidstro. Nej! Den kurvan, om man räknar bort inflationen, och inflationen har ju varit konstig. Mm. Räknar man bort den, då är man faktiskt nere vid nollstrecket. Så då, då har man en, den lite, Hoppet. det är som sätt index. Liksom. Den ja. har börjat liksom blinka lite. Hoppet om framtiden, den är helt förlorad? Ja, men det, faktiskt är det så att det verkligen inte var så att marknaden riktigt tror att eh, mm. det här kommer att hålla i sig 5-6 år till. Och det kanske kan man kan tycka om. Man, ja men dö! <laughs> kan man ju tycka ja. Om det. Men det är ändå en viktig sak att säga. så att, eh, För när börsen är på riktigt gott humör, eller när räntemarknaden är på riktigt gott humör, då tror ni ju på det. Utan här finns det ju någonting som pågår. Mm. Den är skrämmande. Den, Den behöver vi skrämmande. definitivt ta med oss. Definitivt skrämmande. Och det är, så här, det är som ja. SEV-index. Alltså. Eh, man får kunna alla flera tankar i huvudet. För att, för att, SEV-index liksom, Sä säger att människor som lägger hela sitt tid och liv på att gissa hur det går för ekonomin är oroliga. Då är man ju dum om man inte tror att det betyder någonting. Ja. Det behöver inte betyda att allting går under men det säger att de människor som håller på med det här är oroliga. Ja. Och den här kurvan den säger att de som håller på och handlar med kapital och räntor och liknande de tar inte extra betalt för att ha pengarna längre. Nej. Och det är scary. Ja. Och vi, vi, har ju så här, vi, vi har ju haft en fin uppgång under en längre tid. Men den där tiden har ju också kantats av konstant fallande räntor under de senaste 30 åren. Mm. Den, här, den här bilden är nu, helt enormt tycker jag. Nu har vi brutit den trenden. Det är så mycket av vårt tänkande eh, som liksom vi som, är in, som har levt med börsen under den här perioden som den pilen här pilen. Som tänker så här. Jag menar, alltså, vad finns det för naturlagar? Ja, en sån här naturlag är ju liksom att bostadspriserna stiger. Ja, det är ju liksom, så är det. Liksom. Det finns inga andra aldrig, riktiga alternativ. Nej. En annan är liksom att börsen alltid går bra i längden. Och naturlagar? Då är det kanske inte... Det är ju det du inte är! Nej, exakt. För det finns ju någonting annat som har pågått. Ja. Vi har varit med om ett nästan helt exceptionellt... Först för att de så stack räntorna iväg. Det var innan kanske din och min tid. Du var väldigt aktiv på 70-talet. Mm, nej, nej. <laughs> ja, nej, inte riktigt. Nej. Inte alls så aktiv. Nej, nej, men precis. Först hade vi en extrem... Ja. Alltså, man liksom fick upp inflation och räntor jättehögt. Ja. Och sen har de liksom fallit och fallit och fallit och fallit. Ja. Och det innebär ju sånt här som, liksom, som till exempel när man köper en bostad så har man ju haft, liksom, det är väl ingen som liksom, på riktigt har oroat sig för bankens kalkyler om 7 ränta. Man har hört det så här, så har man gäspat lite och konstaterat att man inte får låna mer pengar. Men det har ju liksom bara satt, det är något annat har man inte oroat sig för att det faktiskt ska bli så, för att räntorna har ju ändå alltid fallit. Mm. Uh, Tills nu. För då finns det, åtminstone i USA, då, så har de ju brutit så här trendlinjer. De har kommit över och man liksom säger att den 30-åriga bullmarknaden för obligationsmarknaden mm. som ju stiger i världen när räntorna faller, den ska vara slut. Ja. Och det är ju liksom seismiskt stort om det skulle vara så. Det kommer ju ändra hela... Om det skulle vara så att den här kurvan på riktigt började sticka iväg långt mm. och om man skulle tala om andra räntenivåer. Då är det ungefär som, liksom, det, som med giltkurvan eller med SEV-index. Då är det liksom en annan verklighet. Så i den meningen, det finns, det finns riktiga blippar där ute. Mm. Så det är klart att den som vi liksom vill ta på sig foliehatten och tala om att vi alla ska dö har ju lite anledning att göra det fast <här> att det är vackert på sommaren. Liksom. <här> ja. Det går ju att göra det. Men det är ganska små... Liksom, det är sant, det är sant ja. att, att liksom, SEV-index, det kan, visst, den blinkar. Men det kan lika gärna bero på att eh, euron har varit alldeles för stark för europeisk ekonomi mm. och att den har fixat till det. Och Vi kollar på kurvan. Okej, visst såg lite otäckt ut när man, det tog mycket otäckt ut när man tog bort nästan, realräntorna. Mm. Men samtidigt, så här, eh, det där brukar kunna pågå ett tag. Mm. Och vi såg ju på en andra bild, den andra bilden, det var inte Och Räntorna har liksom lossnat och någonting kan ha hänt där. Oh. Men, men, det liksom, men vi har haft stigande, stigande, stigande räntor tidigare? Ja, och det är och... inte 2,5-3 <coughs> procent. Det, liksom, det är inte mördande högt på något <coughs> sätt. Nej. Men det är några saker vi kan ta med oss åtminstone och stoppa i ryggsäcken och tänka framåt. För det är som alltid, som investerare så gör man bäst i att vara förberedd. Och här har vi några saker som vi kan hålla lite utkik över. Jag tycker att det summerar ganska väl problemen vi har framför oss. Jag hoppas att du som tittare känner lite obehag. Är lite orolig nu kanske och går hem och funderar över hur ser portföljen ut. Och kommer jag klara av den istid som kanske vänta runt hörnet. Du missar ju den stora, big one. The big one, exakt. Det var det jag tänkte att vi skulle avsluta med. Ja, ah, okej. Okay. Uh, och Det som faktiskt nu det sker det är ju att de här tillväxtbolagen, som tidigare har kunnat leva i en gratis miljö, nu måste man börja betala. Här, ja, för jag tror så här, jag vi liksom landa ner det här någonstans, så tror jag så här att. Uh, Ja, men det går ju kalasbra för bolagen. Ja. Man är inte liksom har, man är inte kapabel att glädjas när det går bra då har man ju liksom ingen glädje i kroppen, så då kan man ju ge upp det. Ja. Uh, sen så finns det långsiktiga saker som faktiskt börjar synas på allvar. Ja. Och de kan man ju liksom, Det är ungefär som att säga att det kommer bli höst. Ja, det kommer bli höst. Och Det kommer bli vinter. Men det är lite trist att liksom nu oroa sig för det. Men de finns ju där. Ja. Men det som finns här och nu och det som jag tror kommer forma den här börsen och det som vi kommer leva väldigt mycket med, det är ju liksom att uh, de, som, saker vi inte har oroat oss för på utbudssidan av ekonomin kommer ta fart. Mm. för vi hade, liksom, Man tar det i tre basala steg. så Det första steget, som vi hade långt efter finanskrisen, det var ju, och det tror jag vi, konstigt att vänja sig vid men alla har faktiskt vant sig vid att det är centralbankerna som styr börsen. Mm. Alltså, vi pumpar ut mer och mer pengar och vi ut mer, mer stimulanser med lägre och lägre räntor. Och vi mår alla bra för att vi får tillbaka såna här pengar i form av det, har vi, det har vi haft då ja. Sen så kom den här liksom, efterfrågebosten enkligen och vi började prata och glädja oss åt liksom att efterfrågan steg och liksom man steg in i riktiga bolagsvinster. Vi pratade ju förra gången om att ett riktigt bolag bara spela roll igen, inte bara centralbankerna. Och sen steg tre i den här raketen och det är det den här bilden visar. Det är att eh, vi börjar få brist på saker men Vi har haft ett överflöd, vi har haft mycket pengar som helst, vi har haft mycket arbetskraft som helst, vi har haft oljepriser som har varit på noll. Mm. Det är liksom inte, oljan kostar 80 dollar, någonstans så kommer det sluta vara kopplat till att vi bara efterfrågar mer och mer och, mer. och det kommer bli en begränsning. Och vi kommer få såna här börsfall som beror på stigande oljepriser, det var ju länge sedan man hade det. Ja. Eh, och vi kommer få... Kanske, stigande räntor. Stigande räntor. Mm. Och jag tänkte bara säga att det är lönerna som kanske börjar påverka, de har vi inte heller påverkat, påverkat vinsterna i bolagen. Men, så den här visar då. Eh, vi är ju inte framme vid den punkten där... för Den röda linjen är, det är ju räntan mm. och den blåa linjen är förväntad inflation om fem år. Uh, och Vi är inte alls framme vid någon jättehög kostnad på pengar ännu. Det är långt ja. dit. Men de har kopplat loss. Ja. Så pengar börjar kosta någonting. Och Det går liksom inte bortse från att det har man tagit bort ur alla ekvationer. Vi hade ju det förra gången vi träffades pratade vi liksom att man hade de här gasbolagen som Growth at Zero Profit. Liksom. Det kostar ingenting. Bara, mm. som Amazon och det nu måste man börja kalkylera med att det kostar pengar att mm. som, investera. Och det, det där påverkar jättemycket, för det kommer man att liksom flytta över. Så Det innebär ju att när räntorna stiger nu från de här nivåerna så slår det direkt på börsen. Mm. Det slår inte igenom som någon sorts liksom, framtida effekt, utan det blir från dag till dag. Högre räntor, lägre börs. Mm. Och det har väl liksom inte vant oss vid. Och lägre inte blir det tvärtom. Men alltså de kommer, liksom, kommer följas åt på ett sätt som man inte, och likadant med olja, kommer säkert också vara så att den kommer liksom, man kommer få och det där, kokar ner till det som vi, vi liksom ändå landade in som det skulle vara temat för här året. Det kommer att bli svängigt. Ja. För att de här reaktionerna det är inte så här långa, sömniga, sega centralbankskubbar som sitter och pratar som man inte orkar lyssna på dem och så får man mer pengar på slutet. Det här händer instant. det här är liksom direkt. När räntan stiger så smäller det till på andra sidan. Och det gör det kanske likadant med oljepriserna också. Så att det blir liksom en börs som blir mycket mer lynnig och ger mycket mer köpläge. Mm. Exakt. Det var mycket bra slutkläder som du hann få in där ändå. Uh, det är lite så jag också väljer att se på det. Vi får plocka med oss problemen som ligger där ute. och De kommer säkerligen att skapa oro på börsen och det kommer att svänga vägen dit. Det är väl så mycket vi åtminstone kan, med ganska hög sannolikhet, konstatera. Sen så, vad faktiskt utfallet blir och när den här enorma kraschen sker, det har vi ingen aning om. Uh, det är det vi alla undrar över, men det är det vi också får uppleva mitt i, uh, när vi är minst anade. Och så njuter vi att det går uppåt. Alltså. Och sen så kan vi alltid njuta av den där fina återhämtningen yeah. som sker efter. Mm. Gotodix, stort tack för att du kunde komma hit och sprida lite oro <laughs> över våra börsportföljer. Uh, vi säger tack så mycket för den här gången. Kasta gärna in en kommentar. Vad tror du? Kommer spricka hål på den där bubblan vi ser eller skapa den där börsoron som vi sitter och siar om? Dela gärna dina kommentarer och tankar. Det är alltid lite kul att se vad du som investerare tycker och tänker. Så säger vi tack så mycket för oss och ses igen framöver. Tack så mycket!